I veckans avsnitt av Studio Allsvenskan är den ordinarie panelen tillbaka igen. Marcus Birro leder som vanligt programmet och har med sig Nyheter 24s chefredaktör Henrik Eriksson och sportreportern Filip Di Giorgio. Det blir mycket snack om den senaste omgången, med fokus kring Elfsborg, Hammarby, AIK och frågan om huruvida Djurgården är Allsvenskans just nu bästa lag. Här kan du se tidigare avsnitt, avsnitt 18, AIK-fansen börjar bli trötta på Norlings flum, avsnitt 17, BP-stjärnan Kevin Cabrand, vi har bättre spelare på alla positioner, avsnitt 16, John Tower, jag och Jones tänkte, vad fan håller de på med, avsnitt 15, obegripligt och oprofessionellt av Galatasaray, avsnitt 14, John Tower, jag och Jones tänkte, vad fan håller de på med, avsnitt 13, han är otroligt viktig för sitt lag, bäst i Allsvenskan, avsnitt 12, Hammarby Junior, vi har Skandinaviens bästa publik, avsnitt 11, Häckens Crest och Kamara, jag gör 700 sit-ups när jag har tråkigt, avsnitt 10, Örebros Mikael Almebäck, vi fick inte äta ägg men sylt gick bra, avsnitt 9, Kim Källström platsar inte i vårens lag, avsnitt 8, Sirius Jesper Arvidsson, jag skrev på utan att fråga frugan, avsnitt 7, Kevin Walker om nya rollen, kärleken till Stockholm och matchen mot AFC, avsnitt 6, AFC-stjärnan Omar Edari Östjan var min andra pappa, avsnitt 5, defensen tror på derbyspöket, inte Kim Källström, avsnitt 4, Bayern har äntligen fått en tränare som vet hur man vinner, avsnitt 3, Sirius Tjorsvik som tuffa uppväxten, jag gjorde mycket dumt, avsnitt 2, våldet har flyttat in på de allsvenska läktarna igen, avsnitt 1, därför är Jonas Eriksson den sämsta domaren i Allsvenskan just nu.